älskar musikal? Jag tror att det är för att jag tycker att det är den roligaste konstformen att utföra. Men musikalfrasan, om du kommer att se den så kommer du få känna både glädje, du kommer få känna sorg. Jag tycker att det ska bli spännande att få komma ut och dela med mig, eller att vi får dela med oss av den här chokladasken. Pärlor från musikalvärlden. En del man känner igen, en del som är nytt. När vi pratade om vad vi skulle göra med den här frossan, då var det liksom det som var vårt ledord. Hur ska vi inspirera folk? Hade slocknat, tåget klockan